På den svenska nationaldagen så tackade den amerikanska utrikesministern Mike Pompeo Sverige för det helgjutna arbetet med att företräda amerikanska intressen som skyddsmakt i Nordkorea. I går så sprängdes en byggnad där Nord- och Sydkorea bedrev interkoreanska relationsutvecklingsverksamheter. Och idag avgick ministern från Sydkorea i de frågorna. Det är onsdagen den 17 juni. Det är dags för fredagsmys. Vi kan väl säga först och sist att vi är väldigt tacksamma för att ni följer och delar så mycket som ni gör. Det går milt sagt framåt med en rasande hastighet, och det gör också utvecklingen i omvärlden. Så vi måste hålla upp tempot. Ni kan ju naturligtvis själva se på statistiken att det går snabbt framåt. Efterfrågan på de här mysen är, ja, jag vet inte vad jag ska säga. En del köper färdkost för att, ja, titta på dem flera gånger dessutom efter varandra. Det är väldigt spännande att se vilket genomslag det faktiskt har. Och vi har som vanligt en hel del att gå igenom. Och omvärldsutvecklingen har nu en hastighet som den aldrig någonsin har haft när det gäller den geopolitiska utvecklingen alltså. Vi konstaterar att Lindsey Graham, han har kallat in Obama-administrationen, 17 stycken, för att förhöra sig om hur det egentligen gick till med den här kontraspionageutredningen och grunderna till det. Det kommer naturligtvis, som vi har sagt i åratal nu, kommer få oerhörda efterverkningar. Och vi har blivit beljugna igen, vi har inte fått höra sanningen när det gäller den här soppan med corona, och vi kommer naturligtvis tillbaka till det. Det är kraftiga överdrifter medialt, och medierna har lånat sig till både det ena och det andra. Vi kan tyvärr konstatera att i vårt fall i ett svenskt, eller säga ur ett svenskt perspektiv, så har det bedrivits en hel del annan verksamhet också av mera, eller högst tvivelaktig moralisk natur. Vi kan väl säga så här, det här med palliativ vård är väl vad det är. Men mer om det senare. Vi kan konstatera att underrättelsetjänsterna i USA, de står inför en enorm reform, i den mån de kommer att finnas kvar naturligtvis. Och ja, när det gäller Sverige då, så sitter vi ju där vi sitter, och historiens vingslag kommer att gå igen. Och som det ser ut nu, på ett mycket, ska vi säga, beskrivande sätt när det gäller svensk vandel och handel. Och då särskilt Investors vandel och handel. Och naturligtvis så försöker man ju då kontra det här opinionsbildningsmässigt. Och det går väl med vad man kan kalla för en mycket blandad framgång. Och överdrifterna och skrönorna vet inga gränser. Nu drar man till med att Sverige, landet Sverige, kan atombombas direkt i Aftonbladet. Och ja, det förtjänar knappt att kommentera, så dumt är det. För så är det inte. Och ja, är det något som händer, så är det naturligtvis den djupa staten själva som ställer till någonting. Det är inte Ryssland eller någon annan som håller på med någon strategisk övning för att kunna i ett efterkommande skede tjäna på den här föregående insatsen. Så är det inte. Det är även så att den internationella krigsförbrytartribunalen är en juridisk instans med massor med jurister, och sådana är bara vanliga människor, och naturligtvis har de ingen moralisk skolning värd namnet. Filosofi är väl inte, så att säga, paradämnet. Och man kan väl säga som så att Donald Trump uttryckte sig en gång: det finns ingen advokat som säger nej till rikedom och berömmelse. Och
Det kan man väl säga är ungefär det sista som människor inom ett rättssystem ska sträva efter och försöka tillskansa sig. Det är så att säga jordmånen för själva korruptionen. Och ja, det säger väl ungefär allt vad som behöver sägas. Naturligtvis, Sverige har en gedigen bakgrund i de här sammanhangen, då kommer vi också tillbaka till, för det kommer bli hoppa ut och in i historien nu för att koppla ihop det här fram och tillbaka. Det måste alltså korstabuleras eller korskollas över sekvenserna hela tiden. Och så kan man få ett mönster av det här, och det är inte så lätt att missa det här mönstret längre, för nu är det ganska tätt. Det är ganska korta hopp kan vi säga. Och amerikanerna vet då att det här underlaget för att spana eller så att säga bedriva den här undersökningen av Trump-kampanjen var på falsk grund, och det kommer naturligtvis, ja, det kommer ju att få sina efterverkningar. För FBI har ju faktiskt agerat precis som det vore tvärtom, och som sagt det här med underrättelsetjänsternas fortlevnad och i vilken form och konfiguration, det är lite oklart vad det egentligen kan bli för något. Naturligtvis så gör Donald Trump så här nu och börjar stänga dörrar, och de här sanktionerna mot krigsförbrytartribunalen eller ICC, de är naturligtvis, det är en tanke bakom dem, precis som det finns en tanke på de här inspelen som görs hela tiden för att så att säga slå sprickan djupare mellan Tyskland och USA, vilket naturligtvis kommer få oerhörda efterverkningar för NATOs vidkommande. Och när alla glada tjoare tyckte då att de här soldaterna kan naturligtvis flytta till Polen, ja naturligtvis, säger Donald Trump, tyskarna måste ju betala för sina soldater de ska ha, då förstår då polackerna implicit att några gratis soldater, det är det inte tal om. Så kommer det inte att bli fallet. Och när man så att säga måste börja betala för det här, då är man så där lagom intresserad. Så länge det är gratis så, ja. Sverige isoleras allt mer som den smitthärd man är på Olivier på den här planeten. Vi sprider smittan över jordklotet. Och inte bara i bokstavlig mening utan också i bildlig mening numera då. Och ja, Norge öppnar för svenskar förstås, men bara från Gotland då, kan man ju säga så här, den gamla Hansa-tiden och den verksamhet som bedrevs där, så kan man säga så här att det var väl kanske en, ja, det var väl en skymf kan man väl tänka sig att de vill ha förmedlat i den saken. Och det har gått så långt nu så att i amerikanska medier så skriver man att coronavirus-hypen då, det är den det största politiska bedrägeriet i historien. Ja, det är ju ingenting man chansar på alltså, utan så illa är det. Och här i Sverige har vi fortfarande liksom inte greppat bollen riktigt vad det här egentligen är. Och det börjar väl bli dags att förstå det här, och det är ju liksom öppen text hela tiden. Och det här, som sagt, jag nämnde nu det här med Hansan och köpmännen i Visby, de här grejerna, och det här, det kommer att gå tillbaka till det här, för det kommer tillbaka till just den här svenska stormaktssidan hela tiden. Det kommer att gå tillbaka lite till flera exempel framgent, och då naturligtvis så börjar ju de här, det är påpassligt med det här Black Lives Matter på det sättet, eftersom det skapar ju en viss medvetenhet om att, ja, den här verksamheten som det är moraliskt tvivelaktig bortom allting som är känt, alltså hur dåligt som helst. Och för i svenskt, ja, medvetande så finns det ju inget, vi har inte hållit på med sånt här alls, vilket alltså är helt fel. Det är exakt samma gubbar bakom Stockholmsbyråkratin som det är bakom svensk slavhandel. Det är exakt samma Axel Oxenstierna och så vidare och så vidare. Vi skriver om det här på Facebook-sidor, på bloggen karlnorberg.se och så vidare. Och det är bra att hålla sig lite uppdaterad, för just de här delarna är faktiskt viktiga att kunna nu, därför omvärlden kommer att koppla tillbaka in på det här hela tiden. Och om vi tittar till exempel på i England, så börjar man nu ta upp det brittiska överhuset. Det är alltså House of Lords, och man konstaterar att de är väldigt förmögna och sådär. Men hur kommer det sig egentligen att de blev så förmögna? Vad var de gjorde för någonting? Var de liksom
hedliga, duktiga, arbetande typer som gjorde bra saker för alla. Eller vad var det här för någonting då? Och det är ju dit det här kommer att dras nu. För det här är ju där i den tiden, det är då fundamentet för alla de här tokerierna som vi lever i sviten av idag. Det är här det är så att säga stadfäst. Det är 1648 alltså. I slutet på det 30-åriga kriget. Freden i Västfalen. Det är här då det här man lyckas konstituera ihop det här nationalstatsbegreppet i någonting som är helt mossigt. Alltså det är ju liksom det är nästan som banksystemet idag då. Men så det har ju skapat enorma möjligheter för att skapa konflikter. Alltså polaritet då, alltså mellan olika grupper. Och det här är naturligtvis en konstitutionell fråga till stora delar, och det är naturligtvis så att i USA är man ju också ute efter det nu. Man förstår att det här är ju, det är en ung stat då, USA, och om man säger så här, att det är som 1776. Alltså vid tiden för Gustav den tredje här i Sverige. Så det är ju inte så gammalt liksom, och ja, de här ostindiska kompaniintressena, de var minsann jätteengagerade i USA. Och våran slavhandel till exempel hade inte till någon liten del med det att göra. Och därför är ju så att säga fundamenten för allt det här, de är ju liksom, ja, så att säga, moraliskt och filosofiskt helt tvivelaktiga. Det är massor, det finns många bra saker, absolut, men det är väldigt många saker som måste göras om och göras rätt för att det här ska kunna bli bra och hållbart på lång sikt framåt. Och det ska alltså inte gå ut på att allt färre människor ska bli allt rikare materiellt på allt fler människors bekostnad. Det kommer inte bli någon samhällelig långsiktig hållbarhet av det, även om många tycks tro att det faktiskt kan fungera så. Men det kan det inte. Och i Sverige då, med den här svenska slavhandeln, så är det ju liksom hela vårt svenska system är ju byggt på att sälja vapen och hålla på med den här typen av exploatering av andra länder. Det är där någonstans ligger kärnan, och så kan vi inte ha det. Och ett väldigt litet, eller ett litet fåtal i alla fall, ett fåtal, har alltså blivit ohyggligt välbesuttna som en konsekvens av att vi låter det här fortgå. Och jag tror någonstans längs vägen nu här så börjar folk faktiskt förstå att det här är ingen, så att säga, liten fråga, och Sverige spelar ingen liten roll. Man vet då liksom att stormaktstiden var vad det var, och Sverige var ledande nation i Europa på den tiden, och det här är naturligtvis någonting som har satt sina spår. Man var ju noga då på en gång att, så att säga, planera på lång sikt, och det är naturligtvis sånt som vi ser konsekvenserna av idag. Och det är därför det är populärt nu att, så att säga, ta upp de här frågorna med Greta och Karl den XII. Det kopplar tillbaka till det här hela tiden. Det är inte så att Sputnik sitter och redovisar de historiska skeendena kring Karl den XII och så vidare så här utan anledning. Och kopplingarna till Turkiet när det gäller Karl den XII är inte så där jättesmå. Och så vidare. Och sen har det här då lett fram till olika, men det har ju alltid funnits, så att säga, en planering bakom det här, att Karl den XII inte begrep att han var välkommen hem. Det kan vi ju bara glömma liksom. Han visste precis vilken typ av administration som satt där hemma och vad den ägnas åt för någonting. Det behöver du inte, eller behöver vi inte tvivla om alls alltså. Och det gäller att spräcka det här i bakändan och naturligtvis, och då blir det konsekvenserna av det. Det blir de här trupperna ut ur Tyskland nu till exempel, det blir trupperna ut ur Afghanistan. Man, som sagt, Mike Pompeo, han tackade även för det gedigna samarbetet i frågan om Afghanistan. Här handlar det om narkotikahantering naturligtvis, som underrättstjänsterna håller på med. Och den här måste omintetgöras. Det här tacket, det är ungefär som samman med smällen på den här byggnaden i Nordkorea. Det är slut med det nu. Vi ser på hemmaplan hur till exempel, ja, ska vi kalla han för Moderaternas enda politiker då? Och jag har inget ont att säga om någon som person, men ja, det kan ju bero på det ena och andra, ska vi lägga till först som sist också, Hans Wallmark. Så ja, det är klart, det här yrandet om Trump, det kan få flera anledningar om vi säger som så då.
Och möjligen så är faktiskt Hans Wallmark en bra människa. På riktigt, rakt igenom. Men det lär få visa sig hur det är med den saken. Det är lätt att tro att han är lite, ja, yvig i tanken i vart fall. Så kan vi väl säga om vi ska vara lite vänliga. Naturligtvis, diskussionerna i telefonsammanhang, det är ju 80% av det moderna kriget då. Telekominfrastrukturkontrollen, informationsflödeshanteringen. Där kan vi säga att det är stora problem i USA. Och inte minst på militära enheter, och det i sig är naturligtvis någonting som säger att så där kan de inte ha det. Alldeles efter det så bestämmer man sig för att det faktiskt går att samarbeta med Huawei. Och det i sin tur säger väl att Investor är rätt pressade. Inget att snacka om. Så är det ju bara då. Och vi kan väl säga när Erik Åsbrink börjar tjata om att den stora frågan som hänger i luften är Wallenbergs stora ägare i SAS. Är de beredda att medverka eller bara svenska staten som ska bidra? Då är det väl nästan så att han pratar i egen sak här nu, va? Han vet var han har suttit vid bordet någonstans. Det är ingen snack. Och han vet vad det här rullar åt för håll. I vilken riktning. Och ja, det är väl som han har förtjänat. Eller bädda får man ligga. Och sen kommer de här löjliga debatterna då att byta ut Karl XII mot en staty av Greta. Ja, man kan väl säga så här att det är väl... I och för sig då så kan man, eftersom hela den historiska delen är en bluff, vi visste ju inte, det är ju inte så många som vet det här med att det byggde på slavverksamhet, det byggde på exploatering, det byggde på ostindiska kompanierna och så vidare. Och Louis de Geer var tillsammans med Axel Oxenstierna, de två som grundade den här slavhanteringen då. Och man hade en sån här handelscentrum med Sant Bartolomé där man så att säga, ja, satt och tog naturligtvis förmedlingsavgift på slavarna som var svensk vana trogen liksom. Ja, och det är väl en sak då sådär, och det är naturligtvis en falsk bild av historien som vi har fått oss till livs, och våra historiker lär ju finna sig själva, ja, på en rätt pinsam plats inom kort helt enkelt. Och sen kan man ju säga så här att i någon mån så är det ju faktiskt ganska praktiskt om vi skulle kanske ha Greta som symbol. Som en avhållsamhetssymbol från intellektuellt övermod. Och för att få människor att förstå att vikten att faktiskt orka tänka efter och betrakta sina känslogrundade värderingar för att inte gå i samma grop igen. Det kan vara praktiskt helt enkelt att göra på så vis. Naturligtvis i det här sammanhanget så händer ju en massa saker då. Och att IRS och SEC, alltså Security Exchange Committee i USA, det är ju sådana kollar. Och alltså det här med att bolag och stater är registrerade hos SEC, det är för att de bedriver handel med dollar. Det heter liksom exchange här, det liksom ingår i begreppet. Och det här är naturligtvis sånt som när då man tvättar pengar, och det är väl ingen slump att den största OneCoin härvan innehåller svenskar. Och sen har naturligtvis flera sådana här härver dykt upp, och där har man då i SCBs fall och Swedbanks fall då förstås återigen tvättat pengar via Malta i de här sammanhangen, och det är naturligtvis dollarvaluta inblandad, och därför är SEC inblandat, va? Och amerikanska skattemyndigheter, de kan naturligtvis utöva en massa böter. Det blir ju inte bättre av i den här situationen av att man redan är föremål för den här typen av utredningar. Det är ju inte exakt ett tecken på att det här lär man sig minsann av sina misstag och är beredd att göra någonting åt det. Men så är det inte. Och sen om vi kommer vidare i det här framgent här, då ska man ju se liksom att hela, så att säga, historien är proppfull av sådana här liknande och värre förseelser. Och så kan man ju säga så här, Bankomat AB är i alla fall bankernas gemensamma bolag då. Och nu har man beslutat att man ska tillhandahålla kontanter i annan valuta än svenska kronor. Och då kan man ju säga, då är ju hela den här restriktionen med att minska kontanthanteringen, den är ju liksom helt väck nu då. För då kommer ju svenskar naturligtvis kunna använda utländska valutor för att handla hemma inom en inte allt för avlägsen framtid. Helt säkert är det så. Och det är väl naturligtvis också,
finns goda skäl till att misstänka att det här är kraftig reträtt nu på så att säga etablissemanget i de här sammanhangen. De ser nästan ut att fly hals över huvud skulle jag vilja påstå. Och i princip vild panik, så dumt som det blir. Och det är väl svårt att tro att det inte är så med avseende på vad som händer nu senaste dygnen och hur det förhåller sig till historien över kanske 70, 80, 90 år. Så det är mycket som går tillbaka. Och det man gör då, man försöker då till exempel med det här BLM då, medan man fortfarande konkurrerar om att ha inflytande över den här strukturen då, så medan man fortfarande har någon form av inflytande över det i vart fall. För nu blir det naturligtvis så att när det här tas ur den här löjliga lilla kontexten och säger så här, ja men vi till exempel i USA, så säger en senator idag då, så säger han så här, nej men det här med liksom, vi ärvde inte slaveriet. Vi skapade det här själva. Ja, men det är ju så det är. Liksom så att säga, så Sverige var ju också med i det här och etablerade det där i USA. Och det här är ju inga, liksom, det vet man ju, och det är ju så att grunden i USA, och den måste göras om därför. Därför att det här är ju, och nu tror ju folk till exempel att demokraterna som är de snälla, men så är det inte när det gäller det här. Och då blir ju helt plötsligt hela frågan som det här Black Lives Matter, det blir liksom, det får en vändning istället. Det är ett helt annat perspektiv. Och det innebär att då tar man ju den frågan ifrån, så att säga, de som försöker instigera och ställa till oreda här nu. Och de vill ju naturligtvis göra det ena och andra, säger de då. Men det, egentligen så är det ju bara så här att det blir bara rörigt och man tar bort poliser och det blir små autonoma enheter och sådana grejer. Där är det riktig diktatur rakt av liksom. Ja, och det innebär ju naturligtvis att då kommer folk skrika på, vi vill ha poliser, vi vill ha poliser. Det är vad som kommer hända. Och, men det kommer inte att lyckas. De får hållas på en viss nivå just nu för att det ska spelas vidare. Det tar lite tid innan folk förstår, och det är liksom det som är poängen här. Och man kan se så här att en brytpunkt i hela så att säga, det här flödet just nu, det är det här att USA helt plötsligt tillåter det här med Huawei. För om nu det moderna kriget är så beroende av så att säga, kommunikationen, och så är det ju naturligtvis. Alltså, då är ju så att säga, den slaget är på något sätt över nu, men det är fortfarande så, har inte liksom alla deltagare eller kombatanter, de har inte förstått det här. Och då kan vi väl säga att när man smäller då den här byggnaden i Nordkorea, då kan man väl också tänka sig att det är väl en ganska så att säga målande signal över vad det här, det är slut på det där gamla nu. Det är alltså Sverige som har stått för spektaklet där och har naturligtvis varit oerhört insyltade. Och det här har vi ju liksom pratat om i evigheter nu, och det blir väl precis vad vi har sagt att det skulle bli helt enkelt. Och det blir inte mycket bättre när Sandvik är tvungna att börja varsla, Volvo börjar varsla. Alla investerbolagen går så där helt enkelt, eller i vart fall så börjar de varsla, för de vet att det stundar någonting här nu. Och naturligtvis en vikande omvärldsefterfråga är vad det är, så är det ju. Och den snackar man som sagt inte bort. Det gör man inte, och då måste man gömma den någonstans då. Och man försöker rädda SAS nu här. Och det är också investorinsyltning naturligtvis, som Erik Åsbrink så glatt beskriver. Och det är pressen mot väggen kort sagt. Och när man säger då så här, EU förbereder att öppna igen, även för Sverige. Då kan vi väl säga så här att då är i alla fall inte faran med investor överhängande längre. Så är det också. Här hemma försöker man naturligtvis sprattla så mycket man kan när det gäller till exempel Malmen och Gällivare och Kiruna, LKAB och Boliden alltså. När det gällde Tyskland då, så
är det ju frågan om hela tiden att tyska parlamentet, så finns det folk som säger nu att det här är frågan om tysk suveränitet med Nord Stream. Och Donald Trump, han skriker om sanktioner och att de måste börja betala för sina soldater. Utsikterna för NATO och EU. Så där kanske man. Ja. Vi hade en sväng häromdagen med Norge delar ut smittdata till Kina efter coronafynd på laxskärbräda. Alltså nu har fladdermössen dykt och bitit laxarna. Eller? Ja, det är ju sådär. Ja. Och man kan säga så här att när Fed sänker risken på börsen och jag börjar säga att när vi tänker äga alla finansiella tillgångar, ungefär som vi har ju sagt lite på skämt då att det är en lösning på det här är att de äger alla finansiella tillgångar då. Ja, men ja, det blir ju liksom en ganska hypotetiskt skämt då, vad ska jag säga, för det är inte ens roligt, det är bara larvigt. Men det gäller ju som sagt att få den breda massan, i alla fall en större del av den breda massan, att förstå. Det behövs bara en 20% ungefär totalt, så kommer det här att redas ordentligt. Volvo minskar personalen globalt av ett enda skäl, det är minskad efterfrågan. Ekonomin går dit efterfrågan går, så är det. Det är inte svårare än så. Ja, och det går inte att göra konstgjord efterfrågan. Det går inte att ha konsumtionsdriven efterfrågan. Det måste vara produktion som måste grundas på någonting. Så. Och ja. När vi konstaterar det här hemma i Sverige då, så ja, då kommer ju naturligtvis Investor och kopplingarna med allting som är bakom det här. Det kommer ju allt mer upp i dagen. Och hur det här så att säga nu kommer slå ut internationellt, det verkar bli på ett riktigt, ja, opraktiskt sätt för Investors vidkommande. Vi kan inte garantera att det blir så, men vi har en känsla av att statens offentliga utredningar 1909:20 om stulet guld ifrån koncentrationslägerfångar som har smälts om i Boliden och helt plötsligt blivit ett annat guld. Jo, vi tror att den frågan kommer att aktualiseras. För i Boliden har man nämligen inte fått så mycket coronavirus i guldgruvan alltså. Som man har fått i järnmalmsgruvorna helt enkelt. I resten av världen så konstaterar man att NATO kommer att implodera sakta men säkert, för det finns ingen fiende. Den där fienden som ska bomba med atombomber här i Sverige alltså, enligt Aftonbladet, den finns inte internationellt då. Och det är man rätt eniga om både i Paris och i Berlin. Och det i sin tur gör ju att det här blir lite löjligt för svensk vidkommande såklart. Och ja, vad finns att tillägga till det liksom? Det är svenskt, om inte annat, naturligtvis. Och svenska medier, de är ju precis vad de är, som de alltid har varit. Och de fyller sin roll som de ska, och det blir ingen skillnad whatsoever. Och det här, hur har man försökt då, alltså, spela ut det här? Och där kommer vi tillbaka till början då i det här resonemanget, att den här palliativa vården som vi pratar om, coronan har ju alltså fått utgöra någon form av kuliss för den ekonomiska nedgången. Den ekonomiska nedgången fanns ju här redan innan. Efterfrågan var ju fallande. Och det i sin tur beror på att systemet är skuldmättat. Alldeles för mycket pengar går åt till att betala för tidigare pengars existens. Och det i sin tur, det är någonting som, ja, det bara är ju så. Och det här måste man alltså förklä, för det har ju varit så hela tiden. Man har ju vetat att det här ska komma, och då måste man ha någonting som så att säga får utgöra syndabocken till varför rasar det här nu då? Ja, då blir det corona. Då har man i Sverige gjort något så tjusigt som att för att få upp den här statistiken så har man så att säga ordinerat palliativ vård på de som är konstaterat coronasmittade. Det vill säga man tar bort deras normala mediciner, det som håller dem igång. Och så ger man dem så att säga smärtlindring och så vidare för att de inte ska lida medan de dör. Det är typiskt svenskt.
Och naturligtvis, nu finns det ingen som är skyldig och det är bara olyckliga misstag att det har varit så här, fast det finns ett antal vittnen som är liksom rätt så klara på det här, hur det här har gått till. Men nej, det är typiskt svenskt alltså. Inte ens någon gång. Det ljugs ända in i kaklet helt enkelt. Och ja, så ynkligt är det svenska folket nu för tiden. Och ja, det är krisläge i Gällivare naturligtvis. Oerhörda coronasmitter. Vad som inte sägs det är att det i gruvområdena finns enorma upptag eller upplag med malm, upptaget med införsäljning i världshandeln sjunker som en gråsten. I de här frågorna, det i sin tur skyller man ju då här på Donald Trumps sanktioner, naturligtvis. Att det överlag är så att det finns inga pengar i realekonomin. Det tar man ju inte hänsyn till helt enkelt. Även om det är en faktisk omständighet i sak. Och när det gäller de här dumheterna då, så kan vi väl konstatera att när Greta och Karl den XII frågan blir en internationell angelägenhet i ryska statsmedier, då är det skrivet för den svenska befolkningens vidkommande. Och det handlar om att tänka till nu, vad är det här för någonting historiskt och vad för det här med sig, vad betyder det här egentligen? Och vi kan väl lugnt konstatera att när Bolidens gruva har, så att säga, sluppit då att få någon smitta överhuvudtaget. Och den här har använts som en jävla tvättmaskin. Ja, sen då i början på 30-talet. Och det har då smälts ner guld. Och det här nu för tiden då naturligtvis så är det ju återvinningsguld då, från biltelefoner. Och ingen behöver ju tvivla på att Investor har tillgång till telekomgrejer och innehåller guldkomponenter. Och det är ju väldigt svårt att se volymerna på det här. Det kan man ju vara helt övertygad om. Att det finns medel att stoppa i annat guld där också och smälta om. Det är inte mycket att be för. Och det här har alltså gjorts förr och det står i statens offentliga utredningar 9:20. Och man kunde alltså inte utesluta att det fanns då till exempel tandguld från gamla lägerfångar då i det här. Och de här forskarna avslutar den här, eller så att säga trots utredningsdirektivet så kunde de inte ge ett entydigt svar, de kunde ju bara säga att man kunde inte utesluta det, men de föreslog att det här skulle efterkommande generationer reda ut. De ansåg alltså att det fanns något att reda ut i alla fall. Och där är vi nu. Nu ska det här redas ut och omvärlden är inte minst intresserad av det. Vi svenskar är som sagt bekant lite mindre intresserade av just den här utredningsleken. Och Arsenalsgatan 8C är minst intresserad av alla. Så enkelt är det. Och vi kan väl säga först som sist då att det är nog inte sådär jättekul i alla lägen när amerikanska senatorer sitter och säger att det här har vi gjort själva i Amerika alltså. För det fanns naturligtvis mothandelsparter där också. Till de här historierna som hittades på av De Geer och Axel Oxenstierna. Det är naturligtvis så. Och det kan inte vara så där superkul när det börjar dra från alla håll. Så att säga, i samma sak. Det är ju trist helt enkelt för oss som inte har tagit tag i det här. Och ja, vad ska man säga om det här skrämseln här hemma naturligtvis. Dödligheten tycks korrelera med åldern. Det är fler äldre som dör än yngre. Man skulle kunna säga så. Det är ganska vanligt att det är så utan, med eller utan coronavirus. Helt säkert faktiskt. Ålderdom är en ganska vanlig dödsorsak så. Det är någon funktion som ges upp och slutar man ge folk medicin som har medicin för bristande funktioner. Ja, då kommer det naturligtvis bli som det blir. Det är liksom inte mycket att be för. Men hur som helst så är det inte fler som har dött under det här året än så många andra. Det är som typ genomsnittligt. Det är liksom, ja, finns ingen statistisk avvikelse värd att prata om i de här sammanhangen. Och det är naturligtvis tråkig historia för om man har fastställt då från SCBs sida vad som är den här procentuella dödligheten och den är alltså inte anmärkningsvärd varken hit eller dit. Och ja, vi måste återigen ta upp ett fantastiskt engagemang och jag lovade ju att jag skulle bli, nu blir det onsdagsmys och det blir midsommarmys minsann ska det bli också. Jag kanske ska ha blomsterkrans i håret också.
Nej, det kanske jag inte ska ha förresten. Men, ja, eller kanske, vi får se. Ja, hur som helst. Vi är tacksamma för att ni hjälper till så mycket. Det är vi verkligen. Och det här går ju jättebra. Och stöd oss gärna. Swish och Patreon. Som vanligt, jätteduktigt och snällt och vänligt av er. Och be era vänner prenumerera på YouTube-kanalen. Så får vi upp hastigheten ännu mer. Och den är, ökningshastigheten är god. Så hjälp till. Så sätter vi ännu mer fart på det här. Och följ karlnorberg.se, palantirbloggen alltså. Där finns allt det här i utvecklad form i text för de som är besatta av att sitta och djupdyka i saker och ting. Nej, men det är bra om ni faktiskt försöker göra det. Ta ett ämne i taget så här, så blir det bättre. Ni måste vidga era vyer. Alla måste vidga sina vyer. Inklusive jag alltså, och alla andra också. För att vi ska komma framåt, för det är bara om individen utvecklas som samhället kan utvecklas. Så med det önskar jag en trevlig onsdag.